Här kommer då Ida Ingemarsdotter och säger så här om sin miltur. Ja, det är väl som alltid när man släpper iväg 70 tjejer i en massstart att det blir rörigt och stimmigt och du har koll på grejerna och alla försöker ta sig fram på samma ställe så att hamnar väl själv i en incident här inne på stadion. Det var lite tvärstopp i en backe också. Ja, det var ju så när man skulle lära sig starta i backen när man tog körkort. Det är alltid tufft och det kostar mycket energi så det var lite surt tyckte jag. Men jag har ju varit med ett tag så jag försökte väl hålla mig ganska lugn och inte stressa upp mig. Men det var lite surt för jag tyckte det kändes bra. Du, jag kunde inte låta bli att notera att det kändes som att du agerade lagmamma här direkt efter målgång. Knäppte av dig skidorna, gick fram till Charlotte och försökte ta om händerna. Hon låg där helt utslagen såg det ut som. Nej, men det är väl alltid när någon ligger ner så är det lika bra att man tar reda. Jag hjälpte Ingvild att ta av sig sina skidor då hon frös så mycket om fingrarna. Det kallas väl för sportmanship. Du, Charlotte, hon vägrade ens prata efter loppet idag och verkar ju vara besviken om man säger så. Hur känner du av det? Vad säger ni inom lag? Men vi är ett lag och vi stöttar varandra och det gäller bara att finnas där. Och liksom, det handlar om att vara medmänniska. Det är precis som i det vanliga livet, arbetslivet eller i en familj. Att man stöttar varandra och ger en klapp på axeln eller med en kram eller bara finns där. Det handlar bara om att finnas. Och, det är som alltid. Det här livet går upp och ner och så är det för alla. Känns som Charlotte är lite mer behov av stöttning just nu än kanske tidigare under säsongen? Det är inget jag går och funderar på utan jag tycker att det handlar om att vi ska finnas där för varandra och stötta varandra. Vi ska jobba som ett lag i både medgång och motgång och det handlar om att när det är motvind då måste vi kunna kliva in och ställa upp för varandra och när det är medvind ska vi kliva bakom och låta den som står längst fram njuta.